nytt inlägg idag. Andra inlägget på hela dagen. Just nu så är det för att jag just sett klart Righteous Kill och anslaget var det är helt bra. Upptrappningen så här, ja, det är för upptrappningen jävligt bra. Upptrappningen är jävligt bra. Point of no return. Jag vet inte om man hittar den speciellt bra. Nedtrappningen var det inte. Det var solklar. Men filmen säger jävligt bra. Ska vi sätta betyg på den? 4 av 5. Just för att 50 Cent förvånade mig med sin enorma skådespelarförmåga. Och det var en jävla massa folk man känner igen från tidigare filmer, serier. Och alla spelar så jävla bra i dem. Den tycker jag är lugnt påvärt det. Den tycker jag är lugnt ni ska säga. Righteous Kill med Robert De Niro, Al Pacino, 50 Cent. Och så var det massa mer. Det var sådana känslor som är sådana. Ja men det där vet jag vem det är. För han var med i den filmen. Men man kan inte namnet på. Och sådana där bystanders som du brukar kalla det. Ja. Imorgon. Från 10 till 10. Fullmäktige. Det blir skoj. Nu har jag i alla fall hållit mitt löfte. Så vi ser vad som händer sen nästa vecka. Jag kan inte göra så mycket mer. Tackar för mig och vi ser om vi hörs sen i veckan. Ciao.